God dag, mitt namn är Ivan Boring. Imorgon är det Lucia. Jo, då ska jag vara stalledräng. Staffans. De andra ska vara lucior och spjärngossar. Stjärngossar. Utom ettan som ska vara tomte. Det passar han som. Ha ha ha. Tomte. Fniss. Förra året var extra rolig tomte. Men han såg dum ut i skägg och gick vilse i luvan. När det är Lucia måste man ha speciella kläder. Lucia-kläder. Lakan och strutar och stearinljus i hårerna. Sedan sjunger man med tunga fjät. Ett år fastnade vi utanför farfars lilla systers fönster. Hon blir aldrig bättre, säger de på hospitalet. Men det gör inget, för nu har vi broddar. Nu ska jag berätta om förra årets Lucia. Först valde vi Lucia. Fast det hade blivit något fel på valsedlarna. Jävla Vladimir. Det visade sig att Lucia blev slaktarens näst tyngsta dotter. Gulli. Roy sa att vi lika gärna kunde ha valt fabrikernes avelsugga, Diesel. Då slog Gulli oss. Och Diesel. Det är styggt att slå grisar. Till lussedräkt sydde vi ihop några av Roys presenningar. Det blev fräckt. Men lussekronan passar inte. Gulli har så mycket hår. Istället tog vi ett regumerat bildäck och marschaller. Ståtligt och värmde. I gryningen bar det av. Först skickade vi iväg Gulli. Hon spårar så bra. Sedan kom vi andra i samlad tropp. Jag och Torkel och Dank var stjärngossar. Starboys. Åh. Susanne var tärna och ettan var tomte. Stalledräng, reservlucia och bar alla farmors lussenudlar. Den heta skinkdrickan hade han i en hink. Mums. Första anhalten brukar alltid vara gammelfar. Men han vaknade inte förra året heller. Så vi gick till kyrkoherden. Han vaknade inte förrän vi var inne i sovrummet. Fast då vaknade han. När vi lugnat ner honom började Gulli sjunga. Det skulle hon inte ha gjort. Kakelugnen sprack och började brinna och ettan fick håll. Då tappade han den glödgade skinkdrickan i kyrkoherdens säng. Och boj vad vi sprang och gömde oss i ladugården. Men Gulli sprang fel och in till gammelbänkt. Han sköt skarpt och sov inte på 3 dygn. Vi fick valla honom i skift och försöka ta geväret. Nästa uppvaktning var hos vår lärarinna. Fröken Smärgel är så snäll. Hon brukar alltid ha något gott att bjuda på när vi kommer. Förra året tog hon emot oss redan i trädgården med härliga gotter och skära päron. Sedan sjöng vi gossar om Staffans stalledräng. Fast vi hann bara första versen, sedan tog ettan eld i håret. Men då var Gulli snabb. Hon vräkte sig över ettan och kvävde elden. Och ettan. När vi baxat bort Gulli kände vi inte igen ettan. Han var sig inte lik på 14 dagar och kroppen. Vi kallade honom Plattan. Ha ha ha. Svålen och Gyttja brukar alltid vara stygga med vår fina högtid. Ett år hade de bytt ut alla ljusen mot raketer och förra året skrämde de lussekatterna. Det var inte snällt. Man ska vara snäll mot djuren och andra lussehöns. I år är vi det. Torkel har till och med målat bild vit. Sagolikt och lussestämning. Här är en. Det är så svart och kallt i våran bygd. Nu kommer ettan med vår skinkebrygd. Och mums var gott, den värmer bra. En vit och vacker lusse skall ni ha. Jo.